Hej! Idag ska jag visa hur jag ska måla de här. Det är helt vanliga tavellister, hyllor till väggen. Från Ikea, Mosslanda heter de. Som jag nu då har satt på, eller min styvpappa har satt på en list fram till på de här bara. Den passade inte riktigt så som jag hade tänkt från början. Jag hade liksom bara tänkt sätta den på fronten, men vi satte den på högkant så här istället. Jag ska måla de här nu så att de matchar min gamla dörr som jag har som sänggavel. Och så är tanken att de här ska få sitta ovanför det sen. Och den är lite ljusgråblå, typ sliten allmogestil, så de här kommer bli jättefina till det. Men det här, de här detaljerna kommer göra så att det blir lite roligare, lite finare liksom med slitningen. Först upp kommer jag grundmåla de här med Fusion Mineral Paint, färgen choklad då, den mörkbruna färgen. Därefter kommer jag lägga på då en blågrå färg och jag hoppas att det kommer bli så att det matchar någorlunda i alla fall. Det måste inte bli exakt, men ja, de ska gå ihop bra till dörren. Så kommer jag lägga på en färg, göra slitningar och sen kommer jag lägga på ett antikvax då, eller smutsa till ytan lite grann. Så kommer det här bli hur fint som helst. Så, men i alla fall, brunt heltäckande först. Och så här ser min sänggavel ut då. Så det här är liksom stilen som jag ska efterlikna på de här hyllorna. Jag tror inte att det behöver vara så himla svårt. Men vi får se. Nu är det torkat och jag kommer använda det jag alltid gör. Hemp oil. En tunt blandad milk paint i gråblå färg. Och så
nu har jag bara målat på ett lager till. Med samma färg. Bara brett på. Och nu ska det få torka. Igen. Sådär, nu har de här torkat ordentligt och jag har inte sandpapprat någonting som ni har sett mellan färglagren. Det ska jag däremot göra nu. Så jag kommer slipa över ytan och sen så tror jag att det kommer räcka så här. Vi får se lite färgmässigt. Som sagt, det skulle gå ihop med min sänggavel, de här två. Det måste inte vara samma färg, men jag vill att de ska gå ihop med varandra. Sen vet jag inte om jag ska antikvaxa på eller om jag ska köra en vit wash. Vi får se. Sandpapper först i alla fall. Ja, just det. Som ni såg då så blir det, alltså, eftersom att jag har använt väldigt mycket olja så att det rann iväg liksom på ytan, så skapar det olika nyanser i färgen genom att bara måla på. Och jag tror jag målade väl på 3 stycken lager efter det med tunt blandad färg. Så då har det liksom blivit lite dimension i ytan och man ser liksom att det är, utan att ta bort flagorna från det första lagret med shipping-effekt, så har jag liksom målat på det och bara fått olika nyanser istället i färgen. Vilket jag tycker är jättesnyggt. Ja, de här blev väldigt, väldigt blåa emot vad jag ville ha. Så jag kommer försöka, jag vet inte, eller det kanske inte gör någonting. Saken är, om jag lägger på antikvax på de här nu så kommer det ju mätta den blåa ytan lite. Men de kommer ju bli betydligt mörkare än sänggaveln. Men det gör kanske ingenting. Jag lägger på antikvax. Ja. Yes. Jag tycker att de här blir lite för mörka. Så jag har valt att göra en vit wash uppe på detta faktiskt. Får vi se.
Hej!